3283 eller 3286 den 1 januari 2000 placerades 80 milligram av ett radioaktivt ämne i en mätstation. Okay. Mängden i milligram avtar exponentiellt med tiden 10 år. Halveringstiden är 25 år. Okay. Bestäm IT och rita grafen för åren 2000 till 2100. Okay, ska vi titta? Jo. Jag tror ni kommer ihåg det här, va? Halveringstid. Okay, vi ska titta först. Så har vi I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X eller T. Ser vi. Så har vi 25. 25 från första början. Och det är bara 12,5 efter eller 50%. Nej, 80. Förlåt. 80. Och sen 80 där från början. Och sen är det 40. Det blir 1,5 då. A upphöjt till T som är 25. Så har vi. Om vi dividerar båda led med 80. Så får vi 0,5 är lika med A upphöjt till 25. Så vår A är lika med 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 25. Vi hade ju halveringstid förut att vi hade ju I är lika med C multiplicerat med, nej, inte C. Det finns inget. Jo, C multiplicerat med A upphöjt till T dividerat med. T dividerat med T. Där T är halveringstid. Det hade vi ju förut. Okej? Okay? Om ni kommer ihåg det. Men om ni kommer inte ihåg det. Låt den vara. Så tar vi bort den. Så gör vi det. Då är vi nöjda med den här. Så har vi nu I är lika med C som är 80. Och det blir med 0,5 upphöjt till T dividerat med 25. Så. Vill ni omvandla den till basen E så har vi A är 0,5 upphöjt till 1 25-delar. Så, och då har vi A. A är lika med E upphöjt till ln av A. Så har vi är lika med E upphöjt till ln av 0,5 upphöjt till 1 25-delar. Har vi E upphöjt till 1 25-delar. Och det blir med ln av 0,5. 1 25-delar är 0,04 va? Eller? 1 dividerat med 25. Och 0,04. Så skriver vi här också E upphöjt till 0,04 ln av 0,5. Så har vi I lika med 80 multiplicera med E upphöjt till 0,04 ln av 0,5 multiplicera med X. Det är vår funktion. Okej, okay, bestäm IT och rita grafen för åren 2000 till 2100. Vi ska rita det. Ska jag rita grafen? Så har vi graf. Där är min graf nu, men innan vi tar den så här är min funktion. Och så har vi exit där. Så har vi draw där. Och då har jag, om jag trycker F3 så kommer jag till min window. Okej, okay, view window heter den. Så jag har skrivit från 0 till 100 därför att vi behöver från 2000 till 2100. Så ni ser där. Okej. Okay. Så exit. Så kommer jag till den här. Okej. Okay. Vill ni se hur det ser ut? På riktigt, så ser jag. Så. Okej, okay. Så har jag från X är från 0 till 100 där. Okej, okay. B, bestäm och tolka I prim 50. Ska vi titta. Så har vi I prim nu då. Har vi I prim är lika med 80. Multiplicerar med I upphöjt till 0, nej, I prim först.
K, vårt K är den här. Det måste gå ner. Så 0,04 ln av 0,5. Okej. Okay. I upphöjt till 0,04 ln av 0,5. Och det blir med x. Så i prim 50 är lika med 80 multiplicerar med 0,04. Så jag ska förenkla den. 80 multiplicerar med 0,04 är 3,2. 3,2 ln av 0,5 i upphöjt till 0,04 ln av 0,5 multiplicerar med 50. Okej? Okay? Så om jag multiplicerar denna då, 3,2 ln av 0,5 multiplicerar med e. Så, jag tror, jag vill att ni ska se min skärm. Där är den. Jag ska visa där nu då. Upphöjt till, jag grupperar den. Jag börjar med 50, multiplicerar med 0,04 ln av 0,5. Så det är negativ 0,55. Så har vi negativ 0,55. Vad blir det då? En milligram per år betyder det. Okej, okay, så ja. 50 år efter, eller 2050 säger man. År 2050, kanske det bättre, år 2050 sjunker radioaktiviteten. Det med hastigheten 0,55 milligram per år.